Vad i helvete? Vad fan hände? Skojar du eller? Fitta! Skar den? Det fan! Ja, ripp den MK2an. Det var ju den sillen om man säger så. Ja. Kukan. Theo! Den här har ju tokrasat. Är det inte så kul? Nej, det är fan inget roligt. Har den ens kom? Ja, hyfsat.
Den där har ju tokrasat. Nu blir det MXS då, grabbar. Ja, oh. Hallå, vill du där köpa MXS? Det är fan 19 hästar. Det fan var ragg. Vad fan, frihamnen är om 3 dagar. Shit! Knulla den träffen nu. There's no way to slow it down. We're all dreamers, dreaming of a good life. But there's nothing that nice on the cards for us. It's alright though, cause we can have a good time. And we don't worry if it's dangerous. So take this ride and hold on tight. We're gonna live forever now. And side by side, we don't need light. We're gonna Jag kör en jävla bana där.